Jag heter Therese Sangren och jobbar här på Ramböll som VA-projektör. Just nu jobbar jag med Norra länken. Det ser ut så här ute i Värtahamnen. Jag ritar spillvattenledningar, dagvattenledningar, vattenledningar i det här området. Ramböll är med och projekterar två av de tunnelmynningarna som finns i Norra länken. Det innebär ju att det är väldigt många ledningsslag som kommer att påverkas eftersom att det ligger redan mycket ledningar i backen. Så att jobba som VA-projektör är nog viktigare än vad många tror. Man tar för givet att vatten kommer till kranen när man vrider på kranen, men så är det ju inte alltid. Konsultjobbet är väldigt socialt på arbetsplatsen. Kunder kommer till kontoret och så sitter man kanske 2 timmar och går igenom ett uppdrag. Ibland måste man ju också åka ut till kunden. Höstterminen 2005 gjorde jag mitt examensjobb i Panama. KTH har väldigt goda kontakter med Panamas universitet. Vårt exjobb handlade just om hur man ska bygga husen för att de inte ska rasa när det blir jordbävning. Med en utbildning från KTH så har man nog rätt stora chanser att få komma ut i världen.